Vad så det är. Varsågod. Oj, nu går det ner. Okej, kanske vi är klara att börja, Simola. Mitt namn är Kjell Lindros och jobbar på svenska Yles journalist på Yles grävande grupp i ett program som heter Spotlight. Och det där, nu kanske det hörs också. Och jag har blivit ombedd av Simon att vara den där frissamma journalisten som vi ser i Österbotten som ska ställa de här tråkiga, jäkliga frågorna åt vår panel. Nej, kämpa sidor. Jag tänkte ta en fråga åt varje panelmedlem här kort på basen av vad de sa här tidigare. Och sen eftersom det är så engagerad publik så tycker jag att ni ställer resten av frågorna så jag blir närmast ett mikrofonställ när ni sen viftar efter mikrofonen. Här är en mikrofon. Ni får låta den här gå runt. Och om jag skulle få ställa första frågan åt dig, Göran, som har först ut på plan här idag, att du talar om överkonsumtion, du talar om ett ekonomicentrerat samhälle och ställde frågan i något skede att varför händer inget? Jag skulle som motfråga vilja fråga dig att händer det inte någonting? Att till exempel är folk betydligt mer medvetna idag än för bara några år sedan? Jo, absolut. Och att säga att ingenting händer så det är säkert fel på många sätt för att jag har... Det är bara det att man har svårt att se det resultaten själv. Man kan inte mäta heller egentligen det vad som händer. Men jag brukar tänka som så att om ingen någonsin skulle ha gjort någonting så det skulle inte finnas här något mer. Så att vi är här nu i den här salen så det betyder att allt vad människorna har gjort under historiens lopp så det har varit mödan värt att det har varit bra. Så att det händer massor och medvetenheten har ju speciellt, så den har ju blivit mycket större. Men det tråkiga är ju att det där motparten, den går ännu mer framåt än vad den här ideologiska rörelserna har åstadkommit. Så att, men det var en överdrift. Lars Sund, du går tummen ner här för fossila bränslen och koldioxid och så här. Men om vi tar det här stora energipusslet som det diskuteras om då på hög politisk nivå också här i Jakobstad, så det som återstår är då kärnkraften du ska ha bort det andra? Nej! Kan du utveckla? Jo, det där det är inte det är, alltså det är en sorts missuppfattning det där. Jag förstår inte varifrån den kommer att bara kärnkraften återstår. Kärnkraften återstår inte. Kärnkraften är ju fullt upptagen med att dö. Det gäller alltså ute i stora världen precis som i den lilla världen i Finland. Det som återstår det är faktiskt å ena sidan de förnyelsebara energikällorna. Vinden, jag vet att den vindkraften hatas på oerhört många håll. Solkraften har kommit de här senaste åren. Solen är det där också oerhört viktig. Priserna rasar. Thomas Kåberger, som är professor i energisystem vid Chalmers tekniska högskola och tidigare chef för energimyndigheten i Sverige och diverse annat, han har ju sagt att om man plockar bort alla subventionerna då skulle till exempel kärnkraft och kol skulle försvinna ganska snabbt. Det som ska återstå så skulle vara någon förnyelsebara för priserna har sjunkit så pass mycket på det. Jag vill skulle tillägga ytterligare en sak och det är det att kärnkraften löser inte de energiproblem som till exempel är förknippade med transporterna. Vi kan inte köra bilar på kärnkraft. Man försökte köra fartyg på kärnkraft, alltså civila fartyg. Det sket sig om man uttrycker det så. Där måste det till helt väsentligt andra lösningar. Alltså kärnkraften, det är bara en gökunge, det är bara att kasta bort pengar. Därför att vi kan se till exempel Olkiluoto 3, de har ju hållit på och byggt på det där kärnkraftverket nu i 10 år. Så notan är 3 gånger mer än vad man sa, det är ännu inte färdigt. Och byggaren Areva håller ju dessutom på att gå i putten. Vi får se hur det går där. Jana, du sjöng här lite långsamhetens lov. Samtidigt så verkar du i en universitetsvärld som efter universitetsreformen närmast liknar ett företag. Så du har också tänkt. Så finns det någon chans ens att för dig och dina kollegor som tänker lite på samma sätt som ibland talar om, viskar om humanism. Är det någon som lyssnar på er? Kan ni lobba alltså där internt?
Det som jag tycker är väldigt intressant att nu det börjar vara Tekes, den teknologiska innovationsorganisation som börjar lyssna på vårt tänkande. Att, det som jag tror är att om man lyckas på något sätt gå in i systemet som kan antingen påverka på den där liksom teknologiska utvecklingen och hårda världar, eller så man kan liksom, om man är vettigt, så att man kan hitta sätt att använda de pengar till en mer humanistisk syfte sen det går att jobba. Så du tror att det finns en viss realism där trots allt, trots att det inte alltid låter så väldigt positivt på den fronten? Ja, jag tycker att det är ganska realistiskt att man får inte gratis den där humanismen eller idealistiska världen. Men jag tror på att det är möjligt att nå den. Björn, skuldkrisen är någonting som intresserar mig storligen som journalist. Du har skrivit om det i din nya bok och talat om det idag. Men vad blir det kvar egentligen om vi nu, som det krävs av oss journalister och andra också, att vi ska hålla fötterna på marken här och inte flyga iväg allt för mycket. Vad blir det kvar då av det här finansiella systemet och bankväsendet som ju de facto styr idag väldigt långt? Inte kan vi bara plocka bort det, eller? Plocka bort? Ja, det behöver ju reformeras, självklart. Alltså att vi befinner oss ju nu i en gigantisk skuldbubbla, och vad som kommer och hur den kommer och vad som kommer att ske framöver är väldigt svårt att säga om, för att det beror också på hur olika saker spelas ut mot varandra, så att det är väldigt svårt att veta vart det kommer. Om man tittar i det lite kortare eller medellånga perspektivet, i det långa perspektivet, så är jag övertygad om att det här är, alltså bankväsendet är rökt på i längre sikt, va. Vi kan inte ha en fortsatt räntedriven ekonomi i en ekonomi som inte, där vi inte längre har tillväxt. Va? För det är så dagens system, liksom, det är uppbyggt på skuld som bekant. Då, liksom, att vi skuldsätter eller intecknar framtiden. Och de som bygger på att vår konsumtion idag och det vi lånar idag. Så att det sätter ju press på ekonomin att växa för att vi ska kunna hantera de här lånen i framtiden med ränta. Va? Så att, men alltså, hade jag fått den här frågan för 10 år sedan, så hade jag kanske sagt att 2015 är det här systemet helt rökt. Va? Men det finns ju någon slags resiliens i det här, alltså i liksom det befintliga ekonomiska systemet och det befintliga banksystemet, som är lite större än vad jag kanske själv hade gissat, att det är lite mer liksom uthålligt i den bemärkelse, alltså att det finns en överlevnadskraft in i systemet, och där man liksom på något vis liksom, nu har man ju lyckats hålla systemet någorlunda flytande genom att pumpa in en massa krediter under de senaste åren, som, alltså luftpengar. Lise, nu pumpar man krediter när man jobbar lokalt med sådana här frågor. Ursäkta mig, kan du upprepa frågan? Hur fixar man kyrkan när man jobbar lokalt med de här frågorna? Ja, det är en mycket bra fråga. Det här, man jobbar rätt mycket gratis. Alltså kulturarbetare och kulturvetare och det här som Lasse konstaterade, satt här i pausen, att jag hör till det så kallade prekariatet, och det här kommer jag konstatera att jag det gör. Ja. Och det betyder ju också liksom att ens drivkraft måste finnas någon annanstans än i pengar, och det hade väl säkert alla tider gjort också, framförallt i det skede när man valde att studera och bli och engagera sig i de frågor man engagerar sig i. Nu tänkte jag faktiskt i ordet publiken bara så mycket att eftersom vi har en panel här, så ni får ju givetvis så att säga göra väsen av er om ni vill säga någonting, mikrofonen finns där. Men är det okej om vi börjar och kastar ut mikrofonen åt publiken? Är det någon som har frågor? Här är en genast, varsågod. Hej, Jeanette Östman med en fråga. Jag har tyvärr missat mestadels av programmet idag, så jag har ju inte hört vad ni alla har pratat om. Men jag är själv intresserad av det här, vad man kan skapa tillsammans. Och ponera att ni fem som nu sitter här och har det här engagemanget,
skulle buntas in i en bubbla för att skapa något gemensamt. Skulle det vara möjligt, och vad tror ni att ni fem med er kunskap och era nätverk och ert engagemang skulle kunna skapa tillsammans? Ingen lyftar. Bra fråga, Sönnet. Jag kan det här. Jag ska börja, tänker jag. Det här är en sak som jag nämligen också har funderat på, hur man skapar saker tillsammans, hur man förmår påverka och det här. Som jag nämnde så har jag upplevt att jag jobbar för tillfället som kommunal tjänsteman. Upptäckte till min stora fas att jag är anställd av kulturbyrån. Det är väldigt trevligt, men det här med att vara kommunal tjänsteman är något som jag inte har varit på väldigt länge. Och ibland så inser jag varför jag inte har varit det. Jag upplever att ett väldigt starkt demokratiunderskott på väldigt många nivåer här i dels kanske i närmiljö, men dels också i Finland i stort och i Europa överhuvudtaget. Speciellt när man talar om frågor som handlar om tillväxt och hela den här tanken på att den går tillbaka till antiken, den här tanken på att allt ska liksom växa och bli bättre och större, och det här är ingenlunda några nya tankar. Så tänker jag att det som vi måste göra tillsammans är att med konkreta frågor jobba med människors möjlighet att inverka på sin vardag och på det som händer runt omkring en, som en början i alla fall. Det här kärnkraftverket som har blivit omnämnt är ett bra exempel. Som kommer att byggas 150 km härifrån är det tänkt, där staden Jakobstad är en av dem som går in för att finansiera detta. Som invånare i den här staden så upplever jag inte att jag i någon skede har liksom haft klart för mig att jag så att säga indirekt kommer att bli kärnkraftsägare, och det vill jag inte. Där krävs det nog någon sorts insats som går andra vägar än de förtroendevalda till exempel och tjänstemän. Här måste ske någonting också på gräsrotsnivå. Göran, har du något som kommentar? Det var nog en ganska svår fråga, men för det första så skulle jag, alltså om det skulle bli någonting alldeles konkret, och om vi skulle bosätta oss här i Jakobstad, så skulle vi säkert bygga ett nytt samhälle på goda hållbara grunder. Men om vi nu tänker att vi fortsätter och bor där vi bor och så vidare och arbeta skilt var och en, så det som jag nu har märkt idag här, så är det att var man än börjar, i vilken synvinkel, alltså jag har märkt det nu med alla som har haft anförande, i vilken enda man än börjar, så kommer man fram till alla de där samma slutsatserna. Och det här, jag tycker att de här liksom goda möjligheterna och den goda världen och den goda samhället, så det bildar ett sånt här mönster, att i vilken enda, var man än börjar i det där mönstret, så hittar man fram precis till de där samma sakerna. Och där tror jag då i alla fall att vi, eftersom vi är individer allihopa och det, vi har våra förutsättningar, vi har våra intressen, så jag tror att det blir bra på det sättet att var och en medverkar på den biten där man känner sig mest hemma och det man tycker att man lämpar sig bäst för. Jana, var känner du dig mest hemma om vi tänker på de här frågorna om att få ihop det så att säga? Jag har tänkt väldigt mycket idag på det att, liksom att även om vi har pratat om samma sak på sätt och vis, men det finns väldigt bred skala i kunskap. Och det som jag tror verkligen på är att om människor med olika kunskap jobbar på samma frågan, det kommer liksom, det är mångsidigt. Och det som jag ser att på något sätt skulle kunna bidra kanske lösa världens problem är att det som vi har gemensamt, vi alla bor i en välfärdsstat. Och jag har funderat väldigt mycket på att, liksom att det är människor i välfärdsstäterna som har råd att syssla med sådana frågor som vi har nu liksom pratat idag. Och jag tycker att det som skulle vara riktigt intressant att
skulle vi kunna hitta någon slags strategi för att hur nordiska länder ska kunna syssla med frågan med flyttningar. Det kommer flödar av människor varje dag till Europa och hela denna liksom globala människoproblem att det finns diaspora på gång överallt. Och det är någonting som jag tycker att kanske människor i välfärdsstaten borde också syssla med, inte bara den där liksom att hur vi lokalt klarar oss här. Hur ser din strategi ut, Larsson? Ja, jag skulle väl få skicka hustrun och representera mig i arbetsgruppen. Det är nämligen så, det är min fru som liksom håller på med mycket av det där praktiska jobbet. Nu senast har hon engagerat sig i Jordens vänner i Uppsala där jag bor. Jag mest pratar jag. Nej, men jag tror alltså, om man ska liksom vara allvarlig, jag tror att en oerhört viktig sak, det är ju liksom att kunna förmedla information om det som sker till människorna. Det är där vi har det där verkliga problemet, liksom att få folk att inse att det är verkligen bråttom, det brinner i knutarna. Och jag tror att jag tror inte kanske att det går med liksom skrämselpropaganda och domedagspredikningar, även om det är ganska kul att hålla på med såna också. Men utan det måste liksom vara någonting, konsten är ju ett sätt, litteraturen är ju ett annat, filmen, rockmusiken. Ta till exempel det där med flyktingar och liksom en ny Live Aid. Tror jag skulle kunna betyda oerhört mycket också för att höja medvetenheten. Så det är väl kanske sådana saker jag skulle fundera på, propaganda. Vad gör ni i Vindeln, Björn, om något? Ja, vi gör faktiskt en hel del. Nu håller jag faktiskt på att avveckla mig därifrån, så att vi håller stämmer på att flytta därifrån. Men det har faktiskt skett ganska mycket i den här andan. Men om man ska backa och kommentera den här frågan, så... Alltså jag tror ju själv väldigt starkt på det här med att människor kommer tillsammans, att man alltså själv organiserar sig, men samtidigt så ska man inte vara naiv. Alltså det finns ju, risken är ju alltid att man tar sig vatten över huvudet, alltså att man har för höga ambitioner och att det ska hända för mycket på en gång, va, eller på kort tid. Och titta till exempelvis på den svenska ekokommunrörelsen, är ju lite avskräckande exempel på hur det kan gå om man tar sig vatten över huvudet. Där många av de här ekobyarna har ju närmast slutat i inbördeskrig, alltså när man till sist, det blir för mycket, alltså det är för höga ambitioner, och sen blir det kanske vissa som tar över, och sen så, och så småningom så börjar liksom de här ambitionerna se lite olika ut då, hos olika medlemmar, och det blir konflikter och som sen kommer att handla om pengar och annat, va? Så att det är nog, alltså att hitta en det är väldigt viktigt att man utgår från det man brinner för. Alltså man ska inte skapa artificiella grupper bara för att man ska skapa grupper. Och jag har sett även min forskning som avskräckande exempel på det här, hur man försöker att styra upp saker och ting. Men det ska vara massa olika grupper och styrgrupper och temagrupper, och i slutändan blir det ingenting. Va? Det är bättre att lägga sin energi direkt på det man verkligen vill jobba med. Vill medlemmarna, eller vill folket, grannskap, jobba med odling, så är det ju det man ska jobba med, och inte med kanske med energifrågor eller med liksom lokal finansiering eller någonting annat, va? Utan att hitta det här som man, och sen får det växa naturligt i lite lugnare tempo. Okej, finns det fler frågor? Det går såklart bra att rikta frågorna alltså direkt också i enskilda paneldeltagare, så att hela panelen behöver nödvändigtvis inte svara på alla frågorna. Ja, jag tackar Jeanette för frågan. Vi kan ju också vända på kuttingen och säga att det har hela tiden under de 35 åren som jag har varit aktiv, har det hela tiden hänt en massa saker, och det fortsätter att hända. Det som är det fantastiska just nu, jag tror att det är därför som det här diskursen om socialt kapital kommer in ganska viktigt. Det har skett ett paradigmskifte när det gäller, ska vi säga, det postmoderna samhällets inställning till exempel då HBTQ-frågor. Alltså saker som, förut var det någon annan som hade tolkningsföreträde, man kunde inte prata om vissa saker utan att, eller alltså, ja. Man hamnar
under strecket för vad som är seriöst eller vad man kan tro på eller vad som verkar meningsfullt att prata om. Nu har de frågorna kommit upp där. Vi står inför samma paradigmskifte, hoppas vi allihopa, när det gäller tillväxtkritik. Jag har samlat urklipp, pressurklipp under ganska många år. Ännu för, vad det är, fem, är det någon som kommer ihåg när Serge Latouche, en av de här verkligt stora ekonomerna som har sysslat med tillväxtkritik i många år. Han var på besök i Finland och han pratade faktiskt i gamla studenthuset i Helsingfors. Och när Hufvudstadsbladet hade rapport från det, så vågade de inte ens liksom låta honom stå ensam, utan de måste lyfta på luren och fråga Sixten Korkman: vad tycker du om det här med tillväxtkritik? Och så hade de dessutom mage att liksom slå upp det lika stort som den här bilden och intervjun med Serge Latouche. Och det där, och då sa Sixten Korkman: ja, när du ringde mig om det här första gången så måste jag googla på nerväxt, för jag hade aldrig hört ordet för. Jo. Och den där artikeln har jag kvar, den heter 2012 eller något sånt där. Jo, okej. Okay. Men nej, den som är manad, det är ni journalister. Ha, det är ni som har stafettpinnen. Det är ni som har stafettpinnen. Ja, tack. Är det någon som känner sig manad att kommentera här, eller ska vi gå vidare till nästa fråga? Lars, ni har ett mikrofon där. Ja, just det. Jag förstår ju tyvärr precis hur det fungerar. Jag räknar mig nog fortfarande som journalist, men jag håller på med opinionsbildande journalistik mer eller mindre. Men det här är ju så typiskt, därför att det här var ju exakt på det sättet som det också fungerar i klimatdebatten, alltså när det kom en forskningsrapport. Så var man ju benägen att ringa upp någon stolle på skeptikersidan och be att få en kommentar. Det ska vara balanserat. Ja. Men jag menar, det kan ju inte vara balanserat, alltså när man alltså har en ny studie om virus eller någonting sånt, och ringer man inte upp en vaccinationsmotståndare. Eller om det kommer en ny studie om rökningens farlighet. Då... Det gjorde också det man gjorde i Svensk Radio alldeles nyligen. Där ser man, tack och lov. Vaccinationsmotståndare fick debattera, men det var bara en passus. Det var bara, men hörru, det var väl alltså inte något, så det kan inte ha varit vetenskapens värld. Ja, det kan jag, eller jag menar, de här, jag tror att ett paradigmskifte är på väg. Bland annat vet jag det att Los Angeles Times nu, när det har gällt klimatbehandling, så har de gett en redaktionell order på att insändare som är direkt felaktiga, till exempel där man påstår att ingen uppvärmning har ägt rum de närmaste 18 åren, de refuseras saklöst. Därför att det är det har ingenting med demokrati eller yttrandefrihet att göra. Det har bara det att tidningen inte har som uppgift att sprida direkta felaktigheter. Var det någon annan som var manad att göra? Jag skulle bara kort säga att jag var på det där samma seminariet som du pratade om. Och det var ju dessutom att han var så arrogant, Korkman, när han satt där och bredde ut sig och liksom hånade att det finns någonting som det är gråt, ungefär. Så att det var fruktansvärt att man kände för hans del direkt. Jag hade lovat att fråga här bakom, så inte alla där framme får mikrofonen Jo, det här Anna-Maja Lyra heter jag, och jag skulle inte veta om jag provocerar er, men det där, jag har nu varit miljövän 51 år, jag var 10 år när jag gick med i naturklubben, och 70-talet blev jag student, och då var det liksom inställningarna ungefär samma som det finns nu i vår regeringsförhandlingar i Finland. Så jag är lite skeptisk vad man kan göra överhuvudtaget. Och när man säger så där att folk ska gå ihop och göra saker tillsammans, så jag uppmanar er allihopa att fundera nu först. Vi har olika politiska åsikter. Fundera själva vad är er politisk parti. Och ta reda på saker och ta kontakt med de där beslutsfattarna. Därför att de gör ändå beslut.
och det där, om det finns stark opinion om någonting, man vill få någonting gjort, så faktiskt varenda en måste göra någonting. Det hjälper inte att man säger att någon ska göra någonting. Och det där, jag råkar nu vara i den där olyckliga situationen att jag är faktiskt ensam i den där min grupp. Jag har varit 10 år borta här emellan. Jag tänkte att nu köter de där andra de där sakerna. Så där att inte behöver man kan nu bara liksom följa med. Nå, inte tror jag att jag får så mycket gjort. Men någonting måste man försöka. Och det är väldigt ensamt. Och nu när du pratar om Lisen om det här kärnkraftsbusiness, så nu har det varit väldigt lyckligt att det är så många som har här i stan har aktiverat sig och det där att man åtminstone får stöd och hjälp sen när man ska sitta i någon jäkla fullmäktige som man egentligen vill inte alls sitta. Att om jag skulle få välja, så jag skulle jättemycket hellre gå i naturen och läsa trevliga böcker och lyssna på musik och njuta av livet. Men nej! Så jag uppmanar nog att man ska ta reda på, och det är jättebra att diskutera, men man måste vara också politiskt aktiv på något vis. Om man är inte själv aktiv, så måste man påverka i olika partier. Finns det någon här i den här publiken som möjligen tycker att kärnkraftsprojektet i Pyhäjoki är okej eller ställer sig neutralt till det, du skulle gärna höra? Okej. Får jag haka på lite det här föregående inlägget där? Jag tänkte på, det har diskuterats här ikväll eller idag, lite med det här individuella ansvaret och sen samhällsansvar och politiken. Och jag tycker som så att de utesluter inte alls varandra. Vi behöver båda. Vi behöver både det där individuella engagemanget, men vi behöver också påverka samhället, precis som i det här förra talturen här. Så vi behöver påverka det, och jag tror att det, där är det också frågan om på vilket, var känner man sig bättre hemma. Vill man arbeta för sig själv och skapa sig en egen livsstil, eller vill man gå och försöka påverka samhället? Det behövs båda, och det utesluter inte varandra. Det är lite samma sak som också att arbeta med praktiska saker eller med ideella saker. Vi behöver båda. Vi måste arbeta både från ytan neråt och från grunden uppåt, för att då sker det fortare också, och var och en har sin egen liksom. Björn, fortsätta. Jag instämmer helt i det som du säger, Göran. Jag tycker det är väldigt kloka synpunkter. Jag kan bara tillägga också, jag tycker en personlig resa här har ju varit att man under periodvis har jobbat väldigt mycket alltså mot saker, alltså man lägger mycket av sin kraft på att vara emot det som liksom det etablerade samhället står för, om det kanske är motorvägar eller vad det nu kan vara, och det kan vara ganska uttröttande i långa loppet, alltså man blir ganska utbränd om man alltid är emot liksom motvalls. Och det där är ju naturligtvis en individuell fråga, men det handlar för mig ändå liksom om att hitta en balansgång där man kanske, för att kunna få liksom känna en lust och för att kunna fylla på energi, så måste man också kunna få jobba med bejakande saker och alltså liksom, man kan, visst det brinner på massa olika ställen, och man skulle behöva liksom, dygnet skulle behöva ha många fler timmar för att man skulle hinna engagera sig i alla saker som man är emot, va? Men det funkar ju inte, då blir man helt utbränd. Man måste liksom hitta en balansgång, åtminstone funkar jag så. Och just för ett ögonblicket har jag taggat ner en del av det här att vara emot, och jag just för närvarande jobbar jag mer med sånt som jag brinner för. Va? Och det, sen kanske man kommer tillbaka om ett år och liksom är motståndare igen, va, mot nya köpcentrum eller motorvägar eller kärnkraftsverk här i Finland eller vad det nu kan vara. Nästa fråga. Vi tar våra långväga gäster här på nästa. Tack. Jag har en väldigt kort fråga, men ni följer med resonemang här. Det faktiskt ordet inte, men att när jag på väg hit upp så läste jag inte alls om mitt lej. Jag läste Sixten Korkman. Jag är ekonom till utbildningen själv, och det här var inte förstått någonting. Men jag tror att det problemet med Sixten Korkman, som någon sa att han var så negativ här, och Björn Wahlroos och liknande, att vi ser ju att i och med det här så kommer ju hela deras
verk, jag tänkte gå upp i rök. Jag menar, det är ju som att ta bort kyrkan från en präst ungefär det här. Att ta bort ekonomin från de här tillväxtprofeterna. Det är ett slut på deras liksom karriär och deras professionella liv. Jag förstår ju mycket, mänskligt sett förstår deras reaktion mycket väl alltså. Ändå så har det ju fel. Men det intressanta med Korkmans bok är att det kom inte längre än till sidan 3 så fick jag den förklaring som jag letar efter. Och det var det att varför förhåller han sig så tveksam till ekologi? Och det var det att han beskrev olika utopiska samhällen. Bland annat det som Jana här talade om som de sju bröderna höll på med, inte bara. Men också andra icke-finländska utopiska samhällen. Och han klassificerar ett samhälle som bygger på ekologi är ett utopiskt samhälle. Och det mest känner utopiska samhället som vi har haft i världshistorien så är ju Sovjetunionen. Och det misslyckas ju kapitalt, ur alla synvinklar. Både ekonomiskt, socialt, jämlikt, ingenting fungerar där egentligen, så som jag ser det. Det var ett rättslöst samhälle. Så egentligen så tror jag att det gäller för oss att anamma på något sätt delvis ekonomernas språk och samhällsvetarnas språk och visa att det här är inte utopi, det här är realitet, utan det är deras livssyn som är det utopiska idag. Det ser man inte fortsätta, det måste svänga. Och därför kommer jag på den här vägen till min fråga till bland annat till Björn och kanske också till alla andra. Att hur ofta har ni föreläst på en etablerad högskola, handelshögskola till exempel, Handels i Stockholm och liknande, om dessa saker? Eller är det så att ni liksom har sitt eget paradigm ungefär som en teologisk fakultet, att man kommer inte in där med mindre än man tror? Tack. Som med andra ord, ut i den ekonomiska verkligheten. Björn? Det korta svaret på den här konkreta frågan är att det är väldigt sällan som man har föreläst på i den typen av miljöer. Det har hänt faktiskt, men det är ju verkligen... Jag föreläste för några år sedan på ett forskarseminarium på en handelshögskola, kan inte säga vilken. Och det var ganska mycket liksom, man märkte på minspelet hos seminariet alltså att det var... Man gjorde sig ganska lustig över mitt budskap. Alltså att, jag tror det var en doktorand som såg och liksom vara med på noterna. Men annars var det liksom, de var inte mottagliga för det här, de här tankarna. Och det är klart att man är väldigt, och i det här fallet då, nationalekonomer, väldigt indoktrinerade i en viss modell. Alltså den här neoklassiska. Och det är, man bygger karriärer kring det, och att då börja positionera sig utanför, ja men då är det är ju liksom då riskerar man ju hela sin karriär, va, som forskare. Så att det är, men sen rent generellt kan man väl säga, för att utveckla det något, så att det är ett generellt problem, alltså att de... Ja, förutom vanligt folk som skulle behöva nås av det här, alltså politiker och etablissemang, det är väldigt svårt att få till den här typen av sammankomster. Va? Ja, jag tänkte faktiskt fråga dig, du viftade den, men att jag tänkte bara fråga, men du kan svara hur du vill sen, att hur ofta träffar du nationalekonomerna på Lapplands universitet? Inte ekonomerna så ofta. Men nu har vi börjat liksom, vi håller på att utveckla en mastersprogram som heter Konstens samhälle. Och det är liksom juridisk fakultet och sen statsvetenskap och konstens fakultet som vi jobbar tillsammans för att liksom att utveckla någonting som vi använder allas kunskap. Och sen det som jag personligen håller på nu med den där forskningsprojekt Hitanajattenun laboratorio, att tekes se på riktigt intresserad. Min största utmaningen är att jag borde övertyga Kemijoki Oy och Outokumpu och sådana liksom stora hårda firmor att komma med. Och det som det skulle vara lätt om jag skulle vilja prata på det sättet att okej,
vi startar med den där långsamtänkandes laboratorium och det kommer att öka er produktivitet. Men det vill jag inte. Jag vill prata om det där att, liksom att arbetet är för en människa för att leva ett gott liv. Och om, liksom, om vi kan liksom, göra någonting som förbättrar livskvalitet och sen den där liksom, produktiviteten och kommer liksom, slutresultatet med pengar bättre eller inte, det är inte liksom, mitt problem. Jag är för liksom, bättre liv, livskvalitet. Och på något sätt, det kan vara utopiskt, men liksom, jag tycker att där är... kanske var liksom humanistiska eller konsten har på något sätt gått fel. Att vi har liksom försökt att lära oss det där språket som går i denna liksom hårda branscher. Och på något sätt gå med och säga att okej, vi kommer och hjälper till att ni blir bättre vad ni gör. Det kan vi inte göra. Men liksom vi kan ge någonting till det. Någonting som har att göra med liksom andra värld. Men om jag förstår din fråga rätt så handlar det väl långt om att man måste tala med de människor som sitter på makten och i förlängningen pengarna. De går ju väl ändå ganska ofta hand i hand, att man kan inte liksom bara avskilja sig i en egen kokong. Ja, men det är just det som jag menar. Vad är det? Jag hade kanske inte bett om ordet, men det där... Jag tänkte, ifrån det då? Nej, jag kan nog ta det, tack. Det där, vi har funderat mycket på de här sakerna i den här djupekologiska föreningen som jag är med i. Vi har ett seminarium varje år, ett större seminarium, och vi har funderat på det där budskapet många gånger. Att hur ska vi forma det? Ska vi forma det på ett sånt sätt att alla kan ta det till sig? Men där finns den risken då att det blir så urvattnat att det liksom har någon betydelse alls. Och också om vi börjar tala med de termer som finns i marknadsekonomi för att få de människorna att förstå, så då går vi också i en annan form av fälla. Det är mycket svårt det här, och därför har jag funderat på att vi borde studera psykologi egentligen mycket mer, att det skulle vara den viktigaste vetenskapen inom miljöengagemanget. Men det som jag har kommit fram till, så jag tror att vi med det här djupekologiska seminariet, vi kan nå, om man tar en bred publik, så kan vi nå 5% av dem. Vi ska inte börja urvattna vårt budskap, utan vi framför vårt budskap så bra vi kan. Sen om det är 5% utav åhörarna som tar det till sig, då har vi lyckats. Björn har bett med. Nej, men absolut, jag kan bara hålla med. Alltså, men jag tror att alla måste få gå i sin egen takt också. Att det går liksom inte att få alla att liksom från en dag till en annan ta till sig en annan världsbild. Utan det måste finnas både radikala krafter och reformkrafter. Och förutsättningen för reformkrafter att uppstå är ju de radikala krafterna. Det är ju tack vare den radikala miljörörelsen som vi har en reformmiljörörelse. Så man behöver alltid de här pionjärerna som går lite före. Men sen tyvärr så blir det ofta det att man kopteras in liksom att det urvattnas. Så hållbar utveckling var ju ett radikalt slagord för 25 år sedan. Det är det inte längre. Det är business as usual. Omställning är radikalt idag, men om 10 år kanske det är McDonald's. Det vet man inte. Det där, för vi har, jag tycker att det är ett viktigt påpekande som Göran gör här, nämligen det där att vi ska studera psykologi och tänka på psykologin där, för att vi har ju någonting, ett psykologiskt begrepp som kallas för kognitiv dissonans som spökar i det här fallet. Jag tror det är egentligen lånat från religionspsykologin, och det är den reaktion som sätter in hos medlemmar i vissa såna här radikala sekter som väntar på att den silverne arken ska dala ner och hämta den när på nyårsafton när arken vägrar att komma. Exempelvis Jehovas vittnen är ju liksom ett typiskt exempel på hur kognitiv dissonans fungerar. Det vill säga, man hittar på en ursäkt, man skjuter det undan sig, man börjar på ny kula. Jag tycker att mycket vi vet, som ju Göran framhöll mycket, mycket väl i sin föreläsning i morse också, att det finns från forskarhåll en stor enighet om att många parametrar i samhällsutvecklingen pekar åt alldeles galet håll.
Trots detta har vi nu här i Finland håller på att bildas en regering som inte verkar ta några som helst hänsyn till att försöka göra samhället till ett mera hållbart, uthålligt, långsiktigt samhälle. Vi kommer att förlora 4 år i Finland. Eller så blir det som de själva hävdar, Sipilä åtminstone, kommande statsministern, det blir ett effektivare samhälle som måste ta sig an den här utmaningen som omvärlden ställer på oss, globalisering och så vidare bortåt. Det var enda chans. Ja, och det där hur vi ska liksom klara det genom att försöka bromsa i uppförsbacke, det kommer att bli väldigt spännande att se. För att jag menar, inte ens bland de konventionella ekonomerna så verkar ju det här stämma längre, att man kan spara sig till att sätta ny fart på samhället. Den riktigt stora risken i det här sammanhanget, så det är ju det att den här nya regeringen till exempel kommer att skrota alla miljövårdsambitioner. Den här nya regeringen kommer att satsa på att säga ja till Fennovoima-projektet fast de ser i vilken fruktansvärd ställning kärnkraften är. För det är någonting jag inte har begripit här i Finland. Efter 10 års byggande vid Olkiluoto verkar man inte dra in någon som helst slutsats. Lisen hade bett om ordet. Ja, alltså jag tog fasta på den här frågan om vems språk vi talar, vem vi kommunicerar med och hur vi kommunicerar. Jag vill införa två andra parametrar här, nämligen delaktighet och tillgänglighet. Hållbarhetsfrågan är någonting som berör alla medlemmar i detta samhälle. Vi har de facto växande grupper som drabbas av marginalisering av olika slag. Här är fattigdomen en stor aspekt. Det finns andra orsaker också till att man inte kanske har de möjligheter att det här ta del av dels information och då tänker jag på det som Göran sa också, att det här att hur kommunicerar vi då ut till de människor som vi vill nå och som vi upplever att vi vill få att förstå vår synvinkel. Och där tror jag nog att det här i detta tillväxt, halleluja, så finns ju inte heller något utrymme för dessa marginaliserade grupper. Vi ska till exempel ha en bulk av arbetslösa som ska finnas där och det ska kosta någonting. De ska kunna slängas in i lågavlönade arbeten på lösa boliner när det behövs. Och jag menar, sen finns det andra grupper som på grund av sjukdom eller på grund av att de lider av olika funktionsnedsättningar till exempel inte heller liksom har möjlighet att delta. Fast får jag då ställa en fråga till dig eftersom jag hörde hela tiden i de här trakterna att man säger att skapa ett eget jobb då, varför ska någon annan måste anställa dig, ta hand om dig själv? Jag har varit företagare så det här... Okej. Okay. och det här är också... jag jobbar ju då inom den så kallade kulturbranschen, vad det är för bransch vet jag inte. På det glada 90-talet när jag jobbade inom den här vuxenutbildningen, jag jobbade på fortbildningscentralen vid Åbo Akademi, så då var det stora halleluja uttrycket då produktifiering och det här och hur man nu ska produktifiera kulturen och konsten, hur den ska se ut och hur man ska dra in pengar på den och så vidare bortåt. Och det var liksom den enda legitimitet som fanns i de, eller på de områdena inom konst, kultur, musik var att de liksom skulle generera pengar. Och jag tänkte då, och jag kan säga det fortsättningsvis, skit i det där. Konst och kultur, de spelar, arbetar med andra värden. Det handlar inte om värden som vi kan räkna i mark och penny, tänkte jag säga. Just det, jag skulle säga det, fast lite måste de regenerera. Du svarade på frågan. Ja. Det finns ungefär en kvart tid att skapa kognitiv dissonans här bland panelen ännu. Jag tar en fråga här i mitten. Jag heter Per-Åke Fure. Jag vet inte om jag kan skapa någon kognitiv dissonans, men jag tänkte fråga en energiförsörjnings, energiteknisk fråga. Väte har inte nämnts överhuvudtaget. Kanske Björn Forsberg eller någon. Är det någonting som är helt bortglömt?
Jag sa liksom utbrast spontant, jag kan det där. det är möjligt att... Nej, vet jag inte, helt bortglömt. Faktum är att det verkar ju, åtminstone internationellt, så verkar ju vete, inte minst som fordonsbränsle, gå mot en ny framtid. Jag vet inte om du kan kanske bättre än jag. Min uppfattning är om det har skett någonting. Det håller väl... Alltså att det fanns en ganska, åtminstone nu är det liksom mitt perspektiv eller svenska perspektivet, och det fanns en tro på det här med väte för några år sedan. Sen gick ju luften nu där, sen har det kanske på senare tid börjat talas om igen, men en viktigt i sammanhanget är ju att väte är ju inte en energikälla i sig, utan det är ju en energibärare. Jag tänkte just haka på det där, för att det som hände var att kring sekelskiftet så fanns det alltså väldigt uppblåsta förhoppningar om bränslecellsbilar, bland annat bränsleceller och vete för transport, och det här kollapsade också lite i skuggan av hela den stora dotcom-kollapsen. Det har dykt upp återigen i debatten nu, bland annat så är det väl en del japanska biltillverkare som på nytt har varit intresserade av vetet. Och sen så händer det också saker inom ett område som det allmänhet är ganska tyst om, för det är komplicerad vetenskap, nämligen konstgjord fotosyntes. Det pågår, Sverige hör till länderna som ligger mycket långt framme med den forskningen, därför att det pågår rätt mycket forskning på Ångström-laboratoriet i Uppsala. Det vill säga att man ska försöka åstadkomma de gröna växternas fotosyntes, men med alltså tekniska medel. Man är ännu, tror jag, långt ifrån det riktigt stora genombrottet, men saker och ting inträffar. Och den produkt man hoppas kunna alstra på det sättet, det är just vete. För det är liksom forskarnas ambition. Själv tror jag att när det gäller energi för att vi ska liksom få ljus, vi ska få värme och till allting annat. Vi behöver ju energi till vår Facebook för att vi ska kunna handla grönsaker, inte minst. Jag tror inte att vi kan förlita oss på ett bränsle. Jag tror att det kommer att bli en mix av olika tekniker och mycket mera småskaliga lösningar. Jag kan bara... Okay. Alltså när det gäller jag är ganska skeptisk till, man får ju ha en ödmjukhet vad gäller liksom vad som ligger i pipeline eller vad som kan komma i framtiden, men jag har väldigt svårt att se ändå liksom att det skulle komma fram någon energikälla som kan ersätta liksom det jobb som den fossila energin gör åt oss, alltså kondenserad solenergi som ansamlas under årmiljoner och blivit till det här raketbränslet som nu driver världsekonomin eller hela världen. Så att det är liksom... Men visst, man får en ödmjukhet, det skulle kunna inträffa, men ändå, om vi nu skulle komma på den här mirakulösa energikällan som löser vårat energipredikament, så tar det väldigt lång tid att bygga upp nya energisystem. Vi pratar om åtskilliga decennier. Och innan dess så sitter vi ju rejält i klistret, så att säga. Så att vi kommer att stå inför stora utmaningar, även om imorgon dag skulle hitta en ny energilösning. Ja, det är som jag tänkte säga. Jag håller helt med om det där vad de säger, Björn, och också med vad Lars har sagt här. Men det som jag tänkte säga, alltså det är viktigt att utveckla de här förnyelsebara energi, för att vi kommer att behöva dem. Men den där mängden kommer att vara på en mycket, mycket lägre nivå, som du sa. Men dessutom så skulle jag vilja säga det att jag tror att det egentligen är förkastligt att sikta på att vi ska skapa en outsynlig energikälla som ger obegränsat med energi. För att om vi skulle skapa en sån, så då skulle vi krossa jorden på nolltid. Det skulle gå ännu fortare att förstöra allt. Om det inte finns några begränsningar i vår verksamhet, så skulle vi förstöra jorden ännu fortare om vi skulle ha den osynliga
obegränsade, fast den skulle vara hur ren som helst, så krossar vi hela jorden. Jo, jag skulle bara tillägga en sak till det här. Det finns, tror jag, i debatten någon slags dröm om att jo, bara vi hittar en bättre energikälla, vi kan köra fordon med el, eller vi kan köra den med vete, eller vi kan köra den med Görans okända men fina energikälla, så kan vi liksom på något sätt tuta och köra som vi har gjort förut. Jag tror man har glömt en läxa från historien som åtminstone jag tycker mig ha uppfattat, nämligen när vi byter energisystem så sker det väldigt, väldigt stora samhällsförändringar. Och jag tror för drygt 200 år sedan så ersattes vatten, vind, muskelkraft och i någon mån sol. Det ersattes med fossila bränslen och det innebar en enorm samhällsförändring. Vi står i slutet av den här epoken nu. Det här innebär att hur vi än vänder och vrider på saken så lurar vi oss själva. Om vi tror att det är liksom bara med att vi kan tuta och köra med vätgasbilar som vi har tuta och kört med diesel- och bensinbilar. Det som egentligen oroar mig riktigt mycket, det är liksom, vi har här många utbildare, lärare i publiken och jag är själv också jobbar i utbildningsbranschen. Och sen om vi tänker liksom, att hur vi lär vår unga från barnträdgårds framåt och de har läsplattor, de är van vid med iPad, med allt liksom sån high tech. Och det är till den världen vi liksom uppfostrar våra barn. Och sen det är liksom det är lite, jag skulle säga att det finns en stor gap där mellan liksom oss som sitter här och diskuterar om olika energikällor och möjligheter och allt det där. Och sen samtidigt vi uppfostrar generation som kommer att behöva mera och mera energi. Och så att liksom att man på något sätt det var man liksom man tar inte vara på dina forskningsresultat och på något sätt liksom använda dem som ett utgångspunkt att hur ska man utveckla pedagogik. Och jag skulle vilja gärna höra vad säger där på bakbänken vissa fruar som är sakkunniga på den saken. Okej. Okay. Jag känner mig sådär manad, Kristin, för jag jobbar med pedagogik. Och jag tänker också lite så här utifrån psykologin och den kognitiva dissonansen. Jag vet inte om det är kognitiv dissonans inom pedagogiken, men min bild är det att det finns liksom en stor berättelse, och det är Finland som PISA-land. Som är liksom prestation och också effektivitet, och vi ska bli duktiga medborgare som producerar. Och sen finns det en motberättelse som handlar om bildning, om meningsskapande, om fostran. Vad är det här goda livet? Och liksom pedagogiken som vetenskap är kanske dissonant på det sättet. Eller det finns flera röster inom det. Och jag tror att en stor utmaning är just det att vi har generationer som växer upp och väljer sin alldeles egna sanning på något sätt. Man sitter vid sin platta och så väljer man det spel, eller den värld, eller den tidning, eller vad det nu kan vara sen småningom, som man själv liksom menar är sann. Och mitt svar på något sätt i det här är ju att mötas i den här mångfalden igen. Att som barn möta andra människor, riktiga människor, och andra bilder av världen. Jag vet inte om det är något svar på din fråga, jag skulle gärna ge micken åt Marina som också. Ja, Marina Lundqvist heter jag jobbar med vattenkostlärarutbildning i Åbo Akademi, forskar inom demokrati, delaktighet, mänskliga rättigheter och barnets rättigheter. Och det betyder också att jag jobbar mycket med frågor om barnens möjligheter också att komma till tals och bli sedda. Men det som jag egentligen ska komma in på här är det att jag har med stort intresse tagit del av alla de inlägg som har presenterats idag.
och kopplar det givetvis också till lärarutbildning och blivande lärares ansvar för att vara med och fostra barnen inför framtiden. Och vi som jobbar liksom med det tidiga lärande, de här små barnen, så ser ju att barnen är otroligt nyfikna till naturen, expansiva, väldigt möjliga. Och det kräver också att vi utbildar medvetet närvarande pedagoger som också kan utmana barnen. Och i min egen forskning har jag också sett att det finns många exempel på när vi fostrar barnen till tysthet. Vilket betyder också att, som Kristin var inne på här, att de blivande lärarna så måste ju vara medvetna om att världen består av väldigt många olika perspektiv. Och vi behöver kanske inte prata i termer av ekonomi eller teknik, men vi måste ge ett utrymme för att barnen kan bilda sig en uppfattning också om framtiden. Och på det sättet har vi som lärarutbildare också ett stort ansvar. För att fostra till tysthet ökar inte delaktighet eller medinflytande eller liksom lägger grund för en positiv värdegrund som kanske kan motverka liksom den här enorma expansiva utvecklingen som vi har i samhället och det som alla ni är inne på här. Och då tänker jag att vi måste börja med den tidiga fostran. Givetvis har föräldrarna, vårdnadshavarna ansvar, men som lärarutbildare har vi också ett ansvar i att öppna det blivande lärarnas ögon för hur barnens framtid ska formas. Det är inte lätt, men jag tror att vi måste öka frågor om värdegrund, vi måste öka frågor om hållbarhet, vi måste låta barnens nyfikenhet också möta expertisen. Jag vill tillfälle till exempel jobba med det vi kallar för barnuni. Och då hade vi småbarn hade möjlighet att möta verkliga forskare. Vi hade rymdforskare, polarisforskare. Och det visar också att i barnens medvetande värld så finns det otroligt mycket olika saker. Och vi som vuxna också låter barnen komma till tals. Och jag tänker att de är vår framtid. Vi ska utbilda dem som blir företagsledare och så bortåt. Men inga sådär solklara svar, men det är mycket intressant. Man bara går ändå sådär brukt för att vår tid håller på att ta slut, tyvärr. Men jag tänkte så här, som man kanske ofta gör när man avslutar en paneldiskussion, så om vi låter mikrofonen gå runt här, ni har suttit här nu hela dagen, om ni har någon kort, kärnfull tanke, reflektion eller synpunkt, så är det fritt fram. Det är inte alls obligatorium, inte. Men att vår tid tar helt enkelt slut sen. Så att om ni vill avrunda den här dagen, så varsågoda. Om inte så, jag vill framförallt tacka alla de här fyra människorna som sitter här bredvid mig och också de som höll de här kort presentationerna och det här, jag tycker det visar på hopp för framtiden. Åtminstone, det tycker jag är väldigt roligt och jag tycker det visar också på det finns en vilja och det finns kunskap och det finns möjlighet att knyta an till också andra områden än det som man själv nu råkar vara inne i. Så det här, vi får väl fortsätta jobba. Jag har väl inte så mycket annat att säga än jag vill tacka för den här dagen och för det här seminariet. Och jag tycker att det har varit en fantastisk dag och jag tror att jag själv och kanske många andra här också så är lite annorlunda människor när vi går ut härifrån än när vi kommer in. Jag skulle bara säga att, liksom att jag tycker att vi alla har ganska mycket lyx att vi har kunnat välja att använda dagen så här. Och jag ska bara påminna, eftersom jag talar om klimatet, att i december så är det stora klimatmötet i Paris som många har räknat som avgörande. Det gäller att få fram ett verkligt verksamt avtal som minskar klimatutsläppen. Men även om det misslyckas så är jag inte säker på att det är en sån stor katastrof. Därför att jag undrar om inte ett misslyckande paradoxalt nog skulle kunna vara bättre. Därför att det skulle kunna båda upp en massiv folklig opinion som skulle kunna liksom förändra oerhört mycket. Ja, och jag vill också tacka till sist, jag vill tacka Simon också för att som har arrangerat det här. Tacka för att få komma hit och
sällan upplevt så mycket klokskap och känt en sån inspiration efter en sån här, man säger, seminariedag som idag. Det var helt fantastiskt faktiskt. Och alla dessa, jag tycker, fantastiska bidrag och mycket, alltså jag vet inte, jag känner mig bara väldigt inspirerad efter den här dagen på ett sätt som jag, det var väldigt länge sedan jag kände motsvarande, ska jag säga. Och du har varit med på ganska många såna här liknande seanser. Ja, men det var kul. Tack så mycket till panelen. Jag tror att er värd Simon Ripenberg ännu har någonting att säga för att avrunda. Ja, jag vill också tacka alla för att ni ställde upp. Riktigt roligt. Och så om jag skulle få upp er andra som Robert och Leif och Thomas och Jeanette. Jag har sagt samma då. Choklad och så det här en bok jag har gjort. Jag förresten kommer på utställning om ni orkar efter den här intensiva dagen, om ni orkar själv. Så klockan 7 så öppnar jag en utställning här i Campus Allegro, Galleri Gro. Så det är en bok med skisser från den utställningen. Så. Jag kan tillägga utöver det här mitt anförande att den rekordrörelsen har gjort på ett annat sätt en insats, att jag har fört samman folk som har liksom liknande värderingar, så det är bland annat grund att en slowfoodrörelse i Österbotten tack vare det här, och via det här nätverket med producenter och konsumenter så har också märkt att det finns en grupp människor som kan liksom arbeta gemensamt mot kommuner och offentlig upphandling. Så att sekundärt så har den rekordrörelsen gett upphov till ett nätverk av likasinnade som just den här gräsrotsaktivismen uppåt, och jag upplever det som väldigt positivt. Jag kommer att tänka på det här som jag tror Björn som sa, det här med att jobba för eller emot. Jag kan känna också att fast det är liksom allvarliga frågor så man bränner ut sig, man bara jobbar mot saker. Att det här är att jobba för det goda. Så det här så känns som viktigt. Bra, Sina. Ja, en applåd för Sina.